Energikris i Sverige? Absolut inte, vi har el i överflöd, säger somliga. Katastrof, säger andra. När Sverige tvingas starta oljekraftverk och folk uppmanas att dra ner på dammsugningen. Jag heter Henrik Jönsson och jag är en oberoende libertariansk entreprenör och samhällsdebattör. Vid årsskiftet stängdes ännu en svensk kärnkraftsreaktor och ett par veckor senare är det så kallt och dessutom vindstilla att Sverige istället tvingas bränna olja och importera brunkolsel. Vad är skillnaden på planerbara och oplanerbara kraftkällor? Hur beskriver media och politiker den svenska energipolitiken? Och vad blir konsekvenserna av att man på ideologisk grund stänger ner kärnkraften? Dessa frågor tar jag upp i veckans video. Gillar du mina filmer så hjälper du mig att fortsätta göra dem om du tillför planerbar energi via något av betalningsalternativen här ute till vänster. Det är endast genom ert generösa stöd som jag kan upprätthålla spänningsfrekvens nog att publicera en ny aktuell videokrönika varenda vecka. Så ett kraftfullt tack till de av er som bistår med energi. Är du ny här på kanalen så kan du dessutom med fördel prenumerera här nedanför. Se till att klicka på den där absurda klockikonen och prenumerera framförallt på mitt veckobrev som finns länkat i videons beskrivning, så missar du garanterat inte när jag släpper nya filmer. Vilket jag gör med subatomär precision varenda lördagsmorgon klockan 08:00 svensk tid. Idag pratar jag om köld, konflikt och kärnkraft. Häng med! Jag gick till skogs för att leva medvetet. Jag ville leva innerligt och suga märgen ur livet, för att utdriva allt som ej är liv och inte vid min död upptäcka att jag aldrig levat. Så beskrev den anarkoprimitivistiska författaren Henry David Thoreau sökandet efter det rättfärdiga livet i sin bok Walden från 1854. Denna konflikt mellan ontologisk dominans eller underkastelse uttrycktes redan i den gammaltestamentliga berättelsen om Babels torn och genom profeternas askes. Att å ena sidan sträva efter att tämja naturens krafter och resa ett torn högt nog att göra människan jämbördig med Gud, och att å andra sidan vilja underkasta sig elementens nycker i syfte att stärka anden, sammanfattar de två idéströmningar som i modern tid kallas upplysningsideal respektive naturromantik. Upplysningsidealen betonade vetenskap och gav upphov till industrialismen som ett verktyg för det goda samhällets förverkligande. Naturromantikerna betonade känslor och sökte en återgång till den ädle vildens naturtillstånd som ett uttryck för det rättfärdiga livet. Dessa två strömningar underbygger än idag rivaliserande föreställningar om det goda samhället, där ambitionen om teknisk utveckling ställs mot önskan om minskad mänsklig påverkan som yttersta ideal. Detta är kärnan i den allt mer infekterade frågan rörande Sveriges energiförsörjning. Sverige är ett långt och bitvis glesbefolkat land vars välstånd huvudsakligen vilar på framgångsrik industriexport, vilken i sin tur vilar på en stabil tillgång till energi. Sveriges energisystem byggdes upp under 1900-talets första hälft. Tillgången till svenska älvar bidrog till att vattenkraften kunde byggas ut i stor skala, vilket accelererade uppbyggnaden av både svensk industri och infrastruktur. Älvkarleby kraftverk är fullbordat, ett storverk över vilket Sverige kan vara stolt. Eldrivna maskiner och apparater blev snabbt standard i varje svenskt hem, och under 1900-talets andra hälft kompletterades den då fullt utbyggda vattenkraften med kärnkraft. I takt med digitaliseringen av samhället har även kraven på att elen ska vara avbrottsfri ökat, eftersom både moderna fordon och arbetsplatser nu är helt beroende av datorer, nätverk och olika typer av eldrivna maskiner.
Det svenska elsystemets stabilitet är alltså garanten för hela Sveriges överlevnad. Även ett mycket kort elavbrott kan idag leda till miljonförluster med allvarliga konsekvenser för både arbetsmarknad, industriexport och för svensk infrastruktur. En av de stora utmaningarna med just elektricitet är att den förbrukas i samma stund som den genereras, eftersom det inte existerar någon batteriteknologi som är kapabel att lagra stora mängder energi. På grund av detta måste elsystemet i realtid kunna anpassa mängden elektricitet som levereras efter efterfrågan. Elsystemets förmåga att upprätthålla rätt spänningsfrekvens är därför beroende av att man mycket snabbt kan styra exakt hur mycket energi de anslutna kraftslagen genererar. Detta kallas svängmassa. Energislag som snabbt kan styras till att öka eller minska sin produktion för att upprätthålla spänningsfrekvensen ökar elsystemets svängmassa och gör det därigenom mer stabilt. Kärnkraft och vattenkraft står för majoriteten av det svenska elsystemets svängmassa, medan sol- och vindkraft inte tillför någon svängmassa alls. Man talar därför ibland om skillnaden mellan planerbar och oplanerbar energi. Vattenkraft och kärnkraft kan planeras i förväg, men ingen vet när solen går i moln eller när vinden mojnar. Detta innebär inte att vind- och solkraft är dåliga energikällor i sig, men för att deras oberäknelighet ska kunna hanteras måste elsystemets sammantagna svängmassa vara så stor att den kan kompensera för den oberäkneliga energi som de oplanerbara kraftslagen tillför elsystemet. Kort sagt, ju mindre andel kärn- och vattenkraft som finns i elsystemet, desto mindre del oplanerbar energi kan anslutas utan att systemet destabiliseras. Som motreaktion på 1900-talets välståndsökning och materialism växte under 1960- och 70-talet en ny naturromantisk ungdomsrörelse fram, vilken tog avstånd från både den urbaniserade arbetsmarknaden och vad man kom att kalla konsumtionssamhället. Som alternativ framfördes socialprimitivistiska ideal där man experimenterade med självhushållning och olika typer av kollektivt ägande. Denna samhällsströmning, som kom att kallas den gröna vågen, sammanföll med reaktorhaveriet på det amerikanska kärnkraftverket Harrisburg 1979, som trots att det inte orsakade några dödsfall och att det på det hela taget hanterades förhållandevis väl, utlöste ett mycket starkt kärnkraftsmotstånd i Sverige. Ja, hela socialdemokratiska partiet till exempel, de har ju gått och väntat i över ett halvår på att få veta om det som hände i Harrisburg har hänt eller inte, innan de har kunnat bilda sig en uppfattning om ifall de ska tycka att kärnkraften är så farlig som den skulle vara om det som hände i Harrisburg har hänt. Som konsekvens hölls 1980 en folkomröstning rörande den svenska kärnkraftens framtid, vilken i korthet erbjöd valen: linje 1. Avveckla på borgerligt vis. Linje 2. Avveckla på socialdemokratiskt vis. Linje 3. Avveckla på klimatradikalt vis. Kärnkraftsmotståndarna galvaniserades av att den mindre rabiata linje 2 vann folkomröstningen, och som konsekvens grundades året efter Miljöpartiet. 1986 drabbades det sovjetiska kärnkraftverket Tjernobyl av en mycket allvarlig reaktorolycka. Härdsmältan utlöstes av en hel serie styrningsmisstag parade med det faktum att reaktortypen hade flera kända konstruktionsfel. Tjernobylolyckan cementerade det svenska kärnkraftsmotståndet och ledde till att regeringen Ingvar Carlsson införde laga förbud mot att i Sverige utarbeta konstruktionsritningar, beräkna kostnader, beställa utrustning eller vidta andra sådana förberedande åtgärder i syfte att inom landet uppföra en kärnkraftsreaktor. Detta gjorde det i princip olagligt att ens upprätthålla kunskap om kärnkraft i Sverige, och kom av sina kritiker därför att kallas för tankeförbudet. I det efterföljande riksdagsvalet kom Miljöpartiet för första gången in i riksdagen. Partiets existens och väljarstöd
var således helt beroende av 2 utländska kärnkraftsolyckor. Miljöpartiets allra viktigaste och mest konkreta krav är ändå att kärnkraften ska avvecklas omedelbart. Vilket är roten till dess kompromisslösa kärnkraftsmotstånd än idag. Under 1980-talet anfördes ofta argumentet att kärnkraften skulle vara farligare än andra energislag. Denna argumentation är emotionell och saknar förankring i verkligheten om man jämför kärnkraften med andra energikällor. Det sammantagna antalet dödsfall för både Harrisburg, Tjernobyl och Fukushima-haverierna är totalt 29 personer. 28 av dessa dog i samband med saneringen av Tjernobyl och en person dog när en tsunami dränkte Fukushima. Utan att på något sätt förminska tragedierna kring dessa dödsfall kan man jämförelsevis konstatera att vindkraften under samma period drabbades av totalt 47 dödsolyckor, varav 13 var civila dödsoffer. Och när vattenkraftverket Jiangqiao i Kina kollapsade 1975 beräknas någonstans mellan 170 000 och 250 000 människor ha dött. Säkerhetssiffrorna till kärnkraftens fördel blir ändå starkare om man räknar om dem till dödsfall per producerad terawattimme. Kolkraften är farligast med 161 döda per producerad terawattimme i världsgenomsnitt. Oljan står för 36 döda, naturgas för 4. Solkraften står för 0,44 dödsfall per genererad terawattimme, vindkraft för 0,15 dödsfall och vattenkraft för 0,1 dödsfall. Medan kärnkraften har lägst dödlighet per producerad terawattimme av alla energislag med bara 0,04 döda. Så svaret på frågan “Är kärnkraft farlig?” är alltså nej. Det är den säkraste energikälla mänskligheten känner till. Låt oss nu titta på kärnkraftens miljöpåverkan i jämförelse med alternativa energikällor. Vattenkraften påverkar vildlaxen, musslor och ål negativt. Biobränslets arealanspråk utarmar den biotopa variationsrikedomen, vilket drabbar den biologiska mångfalden. Vindkraften påverkar flyttfåglar och ungefär 45 000 fåglar beräknas ha dött genom att ha flugit in i rotorblad bara i USA under perioden 1999 till 2018. Enligt Världshälsoorganisationen beräknas dessutom kolkraftsföroreningar döda runt 7 miljoner människor varje år, vilket alltså motsvarar 250 000 gånger fler döda än all kärnkraft genom historien vartenda år. Kärnkraften har, jämfört med alla dessa energislag, minimal miljöpåverkan. Den släpper inte ut någon koldioxid. Produktionsmiljön är kompakt och påverkar inte djurlivet, säkerheten är mycket hög och mängden ren energi som kan produceras är oöverträffad. Om hela världen började bygga ut sin kärnkraft i samma takt som Sverige gjorde på 1970-talet så skulle de smutsiga fossila bränslena vara helt utfasade på 10 år. Jämförelsevis kan man konstatera att den hastiga omställningen till fossilfria energislag som Tyskland just nu genomför kommer att ta 150 år, och detta endast under den helt orealistiska förutsättningen att energiförbrukningen dessutom omedelbart och permanent slutar öka. Så svaret på frågan “Är kärnkraft miljöfientligt?” är nej. Det är den mest miljövänliga energikälla som mänskligheten känner till. I paritet med att argumenten rörande kärnkraftens påstådda farlighet och miljöfientlighet förlorat i trovärdighet har kärnkraftsmotståndarna ansträngt sig för att istället konstruera nya och mer tidsenliga argument, som till exempel att kärnkraften skulle vara olönsam och omodern. Fastnat vid den här 1900-talstekniken. Den gode Tovat kommer att flippa ur när han får reda på att vindkraftverk faktiskt är en uppfinning från 700-talet. Skämt åsido, uppfinningars ålder
påverkar inte deras relevans, oavsett om det gäller vind eller kärnkraft. Vad som däremot är destruktivt är ingrepp i hur teknologier får lov att utvecklas. Nobody expects the Spanish Inquisition! Om det abbasidiska kalifatet i Persien till exempel hade infört ett tankeförbud rörande vetenskapliga studier av vindkraft på 700-talet hade vindkraften knappast varit relevant som energikälla idag. Att man i Sverige politiskt lagstiftade fram ett 20 år långt förbud mot all forskning kring kärnkraft har allvarligt skadat både Sveriges kunskapsläge och förmåga att hantera modern reaktorteknologi. Men detta gör inte kärnkraften mindre modern, utan visar bara att man politiskt försökt bekämpa dess modernisering i Sverige. Argumentet att kärnkraften skulle vara olönsam och att marknaden därför vägrar satsa på den är en mycket slug triangulering av marknadsliberala argument, men är i själva verket en situation som framtvingats genom politisk reglering. Den så kallade effektskatten var det främsta redskapet för att göra kärnkraften olönsam. Denna punktskatt gällde uteslutande kärnkraft och debiterade operatörerna ett stigande belopp per producerad megawattimme. Runt millennieskiftet hade effektskatten i kombination med det så kallade tankeförbudet sänkt både ambitionsnivån och det långsiktiga underhållet inom svensk kärnkraft. Men efter att den borgerliga regeringen trädde till 2006 ökade investeringsviljan igen, då man nu såg en långsiktig framtid för kärnkraften. Under perioden 2006 till 2014 investerades därför nära 60 miljarder kronor i upprustning av den svenska kärnkraften, trots att man samtidigt betalade in 35 miljarder kronor i vad som i princip var en straffbeskattning designad för att förhindra just nya kärnkraftssatsningar. När Socialdemokraterna 2014 valde att för första gången släppa in Miljöpartiet i en regering blev man som konsekvens tvungen att slutgiltigt förgöra kärnkraften. Man aviserade därför omedelbart en 17% höjning av effektskatten, genomdrev fördyrande säkerhetskrav som saknade betydelse för den svenska reaktortypen och såg även till att fördubbla avfallsavgiften för slutförvaring, trots att de juridiska, miljömässiga och säkerhetsmässiga förutsättningarna på inget sätt hade förändrats. På detta sätt gjordes kärnkraften olönsam, vilket sedan blivit ett försåtligt mantra bland kärnkraftskritiker av alla schatteringar. Det var marknadsskäl som gjorde att ägarna till reaktorerna stängde kärnkraften. Kärnkraften måste bära sina egna kostnader. Vattenfall stängde de här reaktorerna av lönsamhetsskäl. Utan det är ju marknaden som avgör hur stor andel kärnkraftsel vi kommer att ha i framtiden. Dessa politiska ingrepp för att förstöra den svenska kärnkraftsbranschen var en maktpolitisk eftergift som Socialdemokraterna tvingades ge Miljöpartiet i utbyte mot regeringsmakten. För så här lät Stefan Löfven bara 3 år tidigare. Kärnkraften står för 50% av vår elproduktion och det är väldigt mycket. Och att tro att den kan försvinna utan att det får konsekvenser på endera utsläpp, att vi behöver använda mer CO2 eller att vi får elbrist, det är vårt sätt att se lite blåögt. Att tro att vindkraften ska ersätta kärnkraften i sin helhet, det tror inte vi på. Det får sådana allvarliga konsekvenser. Socialdemokraterna offrade alltså det svenska energisystemets stabilitet för att få bilda regering. Att hävda att kärnkraften är olönsam är ungefär som att påstå att bilindustrin vore olönsam efter att man själv först förbjudit användandet av hjul. Det talar dessutom sitt tydliga språk att Vattenfall själva nu är med och bygger upp kärnkraft i Estland och att Polen också bygger upp egna kärnkraftverk för att kunna sälja mer energi till bland annat Sverige. Så svaret på frågan “Är kärnkraften olönsam?” är nej, men svenska politiker har uppsåtligen gjort det omöjligt att driva kärnkraftsbolag i Sverige.
Ytterligare ett bedrägligt argument mot kärnkraften är att vi inte behöver den eftersom Sverige har ett nettoöverskott av el. Det stämmer att Sverige totalt sett producerar mer el än vad som konsumeras, men ett elöverskott i Norrland betyder inte att energi automatiskt finns tillgänglig där folk behöver den, till exempel en vindstilla kall vinterdag i södra Sverige. Här föreligger 3 centrala problem. 1. Majoriteten av den svenska energin produceras i de norrländska älvarna och det svenska stamnätet saknar kapacitet att leverera elen till de ställen i södra Sverige där det bor flest människor och elbehovet därför är som störst. Prognoser indikerar att en utbyggnad av stamnätet för att avhjälpa dessa flaskhalsar kommer att ta minst 20 år och uppbära en kostnad på ungefär 1000 miljarder kronor. 2. I takt med att den oplanerbara energins andel av kraftsystemet har ökat har svängmassan fallit. Detta skapar brist på el i södra Sverige när det blir kallt och vindstilla, både för att elförbrukningen ökar i kylan och för att vindkraftverken står stilla. 3. Parallellt med detta är politiska beslut fattade rörande elektrifieringen av den svenska fordonsflottan med konsekvensen att elkonsumtionen förväntas öka med minst 20% över den kommande 10-årsperioden. Summa summarum saknar Sverige alltså redan nu kapacitet att på ett planerat sätt kunna förse hela landet med den el som behövs, och dessa problem kommer bara att bli värre i takt med att exempelvis antalet eldrivna fordon ökar. Att påstå att Sverige har mer el än vad landet behöver är som att argumentera för att ett bostadshus med tropisk värme på övervåningen och med frostgrader på bottenplan statistiskt sett har allt det behöver. Så svaret på frågan “Är kärnkraft onödig?” är nej. Kärnkraft behövs för att kunna möta hela Sveriges energiefterfrågan utan koldioxidutsläpp. Konsekvensen av att man på politisk grund valt att sänka andelen planerbar energi i elsystemet är att det har blivit instabilt. Svenska kraftnät har kontrakterat Karlshamnsverket för den så kallade effektreserven, vilken ska aktiveras i krissituationer då det finns risk för akut elbrist i Sverige. Alla kraftverk går för fullt, men det räcker inte. Reservkraftverket i Karlshamn har startats på olja och vi har börjat importera. Att Karlshamnsverket redan nu tvingas börja bränna olja är ett tydligt tecken på stora brister i kraftsystemet. Trots att det just nu råder relativt låga temperaturer i hela landet är denna situation på inget sätt extrem. Karlshamnsverket är tänkt som en sista energiutpost i krissituationer, och att man redan i en så pass ordinär situation måste börja bränna miljöfarlig olja är en mycket allvarlig varningssignal. Att Sverige uppe på detta dessutom tvingas importera bland annat brunkolsenergi är både en klimatmässig och en ekonomisk katastrof. För när tillgången på el är mindre än vad som efterfrågas stiger priserna, vilket drabbar både hushållen och industrin. Istället för 30 euro per megawattimme kostade elen 200 euro i södra Sverige i morse. När elpriset i förra veckan stundtals var mer än 13 gånger högre än samma tid under året innan fick exempelvis skogsbolaget Holmen stoppa produktionen i sina bruk Hallsta och Braviken. Vi följer elmarknaden dag för dag och håller handen på handbromsen. Om elen blir för dyr så vi inte får ihop kalkylen, då försöker vi att dra ner på kapaciteten, bromsa. Under flera års tid har svensk industri varnat för det nalkande krisläget på den svenska elmarknaden. För detta påverkar inte bara produktion och export, utan även långsiktig investeringsvilja och arbetstillfällen. I en branschundersökning uppger 45% av svenska industriföretag att investeringsviljan har minskat på grund av oberäknelig och dyr el. Och 25% överväger att förlägga nyinvesteringar till platser där elen är billigare och mer tillförlitlig. Om svensk industri väljer att investera i utlandet istället för i Sverige innebär detta inte bara förlorade skatteintäkter och färre arbetstillfällen. Det har dessutom negativa konsekvenser för miljön,
eftersom svensk industri då riskerar att konsumera betydligt smutsigare el. Denna kurva illustrerar den globala energikonsumtionen, nedbrutet per energislag. Den visar entydigt hur den växande energikonsumtionen försörjs med fossil energi. Och det enda energislag som har någon som helst chans att på riktigt förändra denna balans är en massiv global utbyggnad av modern, säker kärnkraft. Det handlar om mer lagring i batterier och annat över dygnet. Där har vi nu ett grönt avdrag som vi har drivit igenom. Där vill vi också lägga in saker som energieffektiviseringar, smarta hem. Gröna avdrag, optimistiska batterikalkyler och förhoppningar om smarta hem är, hur man än ser på det, som bäst en droppe i ett mycket stort hav. Och som värst kan det vara direkt destruktivt för både miljö och ekonomi. I sitt växande missnöje med denna utveckling tillgriper nu den politiska makten allt mer totalitära verktyg. I förra veckan deklarerade exempelvis Miljöpartiets språkrör Per Bolund i Sveriges Radios Studio 1 att han på ideologisk grund vill kontrollera vilka företag banker ska få lov att handla med. Jag kommer inte vara nöjd förrän inte en enda krona lånas ut till fossila verksamheter. Oavsett ideologisk hemvist är allt detta en mycket oroväckande situation som behöver både journalistisk genomlysning, ansvarsutkrävande och en verklighetsförankrad åtgärdsplan. Hur reagerar då svensk skattefinansierad media på denna situation? Problematiserar man med energipolitiken? Ser man över utbyggnadsmöjligheterna inom planerbara energislag? Ifrågasätter man bristen på konsekvensanalys? Innan man sätter på dammsugaren kan man fundera över, måste man städa just de här dagarna när det är som kallast i Sverige? Nej, som reaktion på Sveriges energikris väljer Sveriges Television alltså att släppa en film som uppmanar Sveriges befolkning att anpassa sitt beteende efter regeringens energipolitik. Och man betonar att det faktiskt kan vara bra för miljön att svensk industri stänger ner. Men att priserna blir så höga att pappersbruken stänger, det kan vara bra för miljön. Det kan i sammanhanget också vara värt att notera att det även vore bra för miljön om hela mänskligheten begick självmord på en ekologisk komposthög, om vi nu nödvändigtvis måste dra den civilisationsfientliga naturromantikens ideologiska linje till sin slutstation. För den yttersta konsekvensen av den energipolitik som Sverige nu bedriver handlar om att koppla bort förbrukning. När spänningsfrekvensen inte längre kan upprätthållas kommer man att tvingas att ransonera energin i område för område enligt ett rullande schema. Man kommer då alltså att stänga av elen, vilket innebär att folk under vissa timmar inte kommer att kunna värma sina hus eller laga mat. Detta är inte ett nära förestående scenario, men det framstår tydligt att Sverige även energipolitiskt saknar krisberedskap. Ett skärpt geopolitiskt läge eller en naturkatastrof som påverkar den internationella möjligheten till elhandel skulle under rådande förhållanden sannolikt vara omöjlig för Sverige att hantera. Och det finns tunga säkerhetspolitiska skäl mot att, bland annat, inte självständigt kunna hålla Stockholm igång under en krissituation. Trots att alla dessa brister återkommande påtalas är det tyst från regeringen och energiminister Anders Ygeman. All kritik betraktas som alarmistiska konspirationer och bemöts uteslutande med samma bortförklaringar. Sverige har god tillgång till el. Elpriserna är låga. Bilden av ett ansträngt läge är felaktig. Krig är fred, frihet är slaveri och okunnighet är styrka. Precis som med migrationen, brottsligheten och coronahanteringen förträngs, skönmålas och förnekas precis alla problem tills de blivit så stora att de inte längre går att dölja. Och då har det svenska folket självt ansvaret genom strukturell rasism, genom att ha klippt sig svart och genom att inte ha skött sin sociala frivilliga distansering. Eller i det här fallet kanske genom att ha dristat sig till att dammsuga på en lördag. Wikipedias definition av begreppet kollapsad stat lyder bland annat: ett tydligt tecken på stater i statsförfall är att statens våldsmonopol allvarligt och framgångsrikt utmanas av enskilda eller grupperingar, eller att myndigheterna misslyckas med att tillgodose medborgarnas grundläggande behov av till exempel vatten och elektricitet.
Och kanske slutar inte det naturromantiska idealet som Thoreaus majestätiska heimat-epos Walden, utan som John Krakauers bok In i vildmarken, med att bortskämd medelklass på grund av högmod förgör sig själv i mötet med naturens verkliga och obevekliga krafter. Tycker du att det är viktigare att Sverige har god tillgång till ren och säker kärnkraft än att man upprätthåller ett emotionellt naturromantiskt ideal? I så fall tycker jag att du ska dela den här videon med dina vänner, och varför inte prenumerera på min YouTube-kanal när du ändå är igång? Har du egna erfarenheter av svensk energipolitik och dess konsekvenser? Dela i så fall gärna med dig av dina erfarenheter i kommentarsfältet här nedanför. Jag uppskattar all respektfull kommunikation. Tänk dock på att alltid vara artig även mot dina meningsmotståndare. Jag accepterar inte aggression, personpåhopp eller rasism i mina idédrivna kommentarsfält. Tack för att du som kommenterar respekterar detta. Jag heter Henrik Jönsson och jag föredrar rationell teknisk utveckling framför emotionell naturromantik. Tack för mig och tack för att ni har lyssnat.